Anna Lindmark är lättad efter avskedet från TV4, talar ut om känslokaoset i kulisserna, djup trötthet. Anna Lindmark lämnar TV4. Nu talar stjärnan ut om beslutet. Det är ingen som tvingat mig att sluta, säger hon i Carina Bergfeldts talkshow i SVT. Det var i mitten av förra veckan som beskedet blev offentligt. Anna Lindmark, 62, kliver av rollen som nyhetsankare på TV4 efter över 25 år. Lindmark inledde sin journalistkarriär på Sveriges Radio, innan hon 1989 började som nyhetsankare på SVT:s Aktuellt. Efter 8 år på SVT valde hon dock att gå över till den då fortfarande relativt nya kanalen TV4. Där har hon gjort sig känd som en av kanalens mest profilerade programledare för nyhetssändningarna. Men nu är det alltså slut med det. Lindmark lämnar TV4. På fredagen gästar nyhetsprofilen SVT:s talkshow, Carina Bergfeldt, och berättar då mer om vad som egentligen ligger bakom avskedet. Enligt Lindmark har hon fattat beslutet på egen hand. Det är alltså ingen som har tvingat mig att sluta, oavsett vad tidningarna skriver, utan jag fick välja själv, säger hon i SVT. Men det hela var inte utan kval. Först tänkte jag, aldrig i livet, det är klart jag ska jobba på tills jag är klar med det här. Så gick det några dagar och jag tänkte, tänk att inte jobba efter årsskiftet. Då fick jag en sån lättnad i min kropp. En sån fysisk reaktion. Kroppen blev så himla glad, säger hon. När Lindmark väl kommit till insikten att det bästa är att sluta på TV4 tog känslorna över. Det var kullerbyttor inombords. Då kände jag efter, och jag är inte bra på att känna efter men gjorde det då. Och då kände jag att den här tröttheten som kommit de 2 senaste åren, att det fanns en djup trötthet inombords. Då bestämde jag mig för att ta hänsyn till mig själv. Då tog jag det beslutet, säger Lindmark innan hon får frågan av Carina Bergfeldt hur beslutet känns idag. Bra, tack.